Lektion 1. Friidrott. Men för de flesta är friidrott bara ett roligt och hälsosamt sätt att träna på. Absolut. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv medan du njuter av utomhus. Dessutom möjliggör det sociala interaktioner och får nya vänner på vägen. Ja. Gemenskapsaspekten är en av de bästa delarna med att delta i idrott. Jag älskar hur det uppmuntrar lagarbete och personlig prestation. Exakt. Alla kan sätta sina egna mål och arbeta mot dem. Det är inspirerande att se människor i alla åldrar njuta av aktiviteterna tillsammans. Definitivt. Friidrottsevenemang tar fram det bästa hos alla. Låt oss överväga att gå med i en lokal klubb för att uppleva det på egen hand. Lektion 2. Handelsavtalsdiskussion. Hej där! Har du hört talas om det nya handelsavtalet? Ja, det har jag. Det är ganska betydande, eller hur? Absolut. Det kan förändra dynamiken i handeln mellan länder. Jag håller med. De potentiella fördelarna för lokala ekonomier är spännande. Det ska bli intressant att se hur det påverkar priser och tillgänglighet. Ja, och det kan också skapa nya jobbmöjligheter. Jag undrar hur företagen förbereder sig för dessa förändringar. De kommer att behöva anpassa sig snabbt för att dra fördel av den nya situationen. Låt oss hålla ett öga på utvecklingen i nyheterna. Lektion 3. Konditionsträning. Vi har konditionsträning varje måndag, onsdag och fredag klockan 9:00. Det låter som ett bra schema. Det är skönt att ha rutin. Ja, konsekvens är nyckeln till att se resultat. Jag håller med. Dessutom hjälper det att ha en bestämd tid för att motivera oss. Exakt. Jag tycker om att börja mina morgnar med ett bra träningspass. Jag också. Det ger mig energi resten av dagen. Planerar du att gå med i klasserna regelbundet? Ja, det tror jag att jag gör. Det är ett bra sätt att hålla sig i form och träffa människor. Låt oss uppmuntra varandra att hålla fast vid det. Lektion 4. Möjligheter i Sydostasien. Sydostasien erbjuder olika möjligheter för resor och affärer. Hur länge tänker du stanna där? Jag funderar på att spendera cirka 3 veckor på att utforska. Det låter fantastiskt. Du kommer att ha gott om tid att se olika platser. Exakt. Jag vill uppleva både kulturen och naturen. Du bör definitivt prova det lokala köket när du är där. Ja. Jag har hört så mycket om den utsökta gatumaten. Se till att besöka några marknader också. De är livfulla och fulla av liv. Jag ska. Jag kan inte vänta på att det här äventyret ska börja. Lektion 5. Virtuella spelkvällar. Jag har varit värd för virtuella spelkvällar med vänner på sistone. Det låter som väldigt roligt. Hur ställer du upp det? Det är ganska enkelt. Vi använder en onlineplattform för att ansluta och spela. Det är jättebra. Vilka spel brukar du spela? Vi har njutit mest av trivia och kortspel.
De är roliga. Det är skönt att ha en blandning av utmaningar. Exakt. Det håller alla engagerade och underhållna. Jag skulle gärna vara med på en av dina spelkvällar någon gång. Du är välkommen när som helst. Ju fler, desto roligare. Lektion 6. Barndomsminnen. I tidig barndom älskade Julie att leka med sina 2 yngre halvbröder. Det låter sött. Syskonband kan vara så speciella. Ja. De tillbringade otaliga timmar med att spela spel tillsammans. Jag kan föreställa mig hur roligt de måste ha haft. Snart gick hon vidare till stjärnstatus, vilket förändrade allt. Det är intressant hur tidiga erfarenheter formar vår framtid. Absolut. Dessa stunder av glädje är ofta det vi minns mest. Jag undrar hur hennes barndom påverkade hennes yrkesval. Det ingav förmodligen en känsla av kreativitet och prestation i henne. Lektion 7. Kundfeedback. Ja, det är ett värdefullt sätt att samla in kundfeedback regelbundet. Jag håller helt med. Det hjälper till att förstå deras behov bättre. Exakt. Att lyssna på kunder kan leda till förbättringar av produkter. Och det visar att företaget värdesätter deras åsikter. Absolut. Att engagera sig med kunder bygger förtroende och lojalitet. Dessutom kan det leda till innovativa idéer för framtida utveckling. Jag tycker att vi borde genomföra en undersökning för att samla in fler insikter. Det är en bra idé. Det kommer att förse oss med värdefull data. Låt oss diskutera detta på vårt nästa TIA-möte. Lektion 8. Oreo-varianter. Världens kommersiella favoritkaka har så många varianter nu. Ja, nya sorter av Oreos läggs regelbundet till originalprodukten. Det är fantastiskt hur de fortsätter att komma med kreativa smaker. Jag vet. Det håller saker spännande för fans av kakan. Vilken är din favoritsmak hittills? Jag gillar verkligen mintsorten. Det är uppfriskande. Det är en klassiker. Jag föredrar versionen med jordnötssmörkräm. Åh, den har jag inte testat än. Jag måste ge det ett försök. Låt oss ha en Oreo-provningsfest någon gång. Lektion 9. Projektets tidslinje. När förväntar vi oss att slutföra detta projekt? Vårt mål är att lansera appen inom 6 månader. Det är en rimlig tidslinje. Är vi på rätt spår än så länge? Ja, vi gör bra framsteg, men vi måste vara fokuserade. Jag håller med. Regelbundna incheckningar hjälper oss att hålla oss ansvariga. Låt oss sätta upp veckomöten för att diskutera uppdateringar. Perfekt. På så sätt kan vi ta itu med eventuella utmaningar snabbt. Jag är glad över att se appen komma till liv. Jag också. Det kommer att bli en game-genre för våra användare. Lektion 10. Influencersamarbeten. Funderar de på influencersamarbeten också? Ja, de tror att det kommer att hjälpa oss att utöka vår räckvidd avsevärt. Det är en smart strategi.
Influencers kan få kontakt med en bredare publik. Absolut. Deras följare litar ofta på deras rekommendationer. Det är ett bra sätt att bygga upp varumärkesmedvetenhet. Jag tycker att vi bör identifiera rätt influencers att samarbeta med. Ja, det är viktigt att hitta de som är i linje med våra värderingar. Låt oss brainstorma en lista över potentiella kandidater. Bra idé. Samarbeten kan leda till spännande möjligheter. Lektion 11. Hälsosam balans. Det är viktigt att komma ihåg att en hälsosammare livsstil handlar om balans. Absolut. Vi behöver få in både träning och vila i våra rutiner. Ja, att pressa oss själva är bra, men återhämtning är lika viktigt. Definitivt. Utan ordentlig vila kan våra kroppar inte prestera på sitt bästa. Jag tycker att pauser hjälper mig att hålla mig motiverad och energisk. Jag också. Det är otroligt hur mycket lite stillestånd kan ladda oss. Låt oss se till att vi planerar våra träningspass så att de inkluderar återhämtningsdagar. Bra idé. På så sätt kan vi behålla våra framsteg utan att bränna ut oss. Jag är spänd på att se hur denna balanserade strategi kommer att fungera för oss. Lektion 12. Shopping tillsammans. Bra idé. Jag följer med dig i butiken. Säker. Det är alltid roligare att handla tillsammans. Jag håller med. Dessutom kan vi hjälpa varandra att hitta de bästa erbjudandena. Exakt. 2 huvuden är bättre än 1 när det kommer till shopping. Vilka föremål är du ute efter att få? Jag behöver lite matvaror och kanske lite hushållsartiklar. Jag skulle kunna använda lite snacks och drycker under veckan. Perfekt. Låt oss göra en lista så att vi inte glömmer något. Låter bra. Jag ser fram emot vår shoppingresa. Lektion 13. Shakespeares inflytande. Idag använder författare ofta citat från Shakespeares pjäser i sina egna verk. Ja, hans ord har en sådan tidlös kvalitet som resonerar hos många. Absolut. Det är fascinerande hur relevanta hans teman fortfarande är. Jag älskar hur hans citat kan tillämpas på moderna situationer. Exakt. De tillför djup och rikedom till samtida författarskap. Har du något favoritcitat från hans pjäser? Det gör jag. To your own self be true är något som verkligen inspirerar mig. Det är en kraftfull sådan. Det uppmuntrar till autenticitet och ärlighet. Låt oss utforska fler av hans verk tillsammans någon gång. Lektion 14. Salladsalternativ. Sallader är populära val för hälsosamma måltider. Låter läckert. Finns det några veganska alternativ? Ja, det finns många läckra veganska sallader att välja mellan. Det är jättebra. Jag älskar sallader med massor av färska grönsaker. Jag också. De är så färgglada och fyllda med näringsämnen. Exakt. Jag tycker också om att lägga till nötter eller frön för lite krunk. Det är bra tillägg. De ger också hälsosamma fetter.
Låt oss prova att göra några olika sallader hemma. Det låter som en rolig idé. Jag är sugen på att experimentera med smaker. Lektion 15. Mysigt boende. Vi kan leta efter ett mysigt bed and breakfast i centrum. Det låter härligt. Jag älskar charmen med B&B. Ja. De har ofta en så personlig touch jämfört med hotell. Jag håller med. Dessutom är det trevligt att stödja lokala företag. Exakt. Vi kan också njuta av en hemlagad frukost varje morgon. Det är definitivt en förmån. Jag älskar en god frukost som start på dagen. Låt oss söka efter några högt rankade alternativ online. Bra idé. Jag kan inte vänta med att hitta det perfekta stället att bo på. Det kommer att göra vår resa ännu roligare. Lektion 16. Kundattraktion. Låt oss erbjuda rabatter för att locka fler kunder. Bra idé. Kampanjer kan verkligen öka försäljningen. Vi bör också visa upp våra bästsäljande produkter på en framträdande plats. Ja. Att lyfta fram populära föremål kan väcka uppmärksamhet. Jag tror att vi också skulle kunna använda sociala medier för att sprida ordet. Det är en bra strategi. Engagerande inlägg kan nå en bredare publik. Låt oss brainstorma några kreativa idéer för vår marknadsföringskampanj. Absolut. Jag är spännande att se hur vi kan locka fler kunder. Tillsammans kan vi komma på några fantastiska kampanjer. Lektion 17. Planering i hemlighet. Även om det är en utmaning att planera allt utan att de vet. Ja, det kräver noggrann eftertanke och uppmärksamhet på detaljer. Jag tycker att det är spännande att hantera överraskningar och samtidigt hålla saker hemliga. Absolut. Det tillför ett element av spänning till planeringsprocessen. Men vi måste se till att allt går smidigt på dagen. Ja, det är avgörande. Koordination är nyckeln till att få fram en överraskning. Jag tycker att vi borde skapa en tidslinje för att hålla koll på uppgifterna. Bra idé. En tidslinje hjälper oss att hålla ordning. Låt oss se till att kommunicera effektivt utan att ge bort något. Lektion 18. Anpassning till kultur. Har du stött på några utmaningar med att anpassa dig till dessa kulturella skillnader? Ja, en utmaning har varit att förstå lokala seder och etikett. Jag kan tänka mig. Det är viktigt att respektera kulturella nyanser. Absolut. Ibland kan det som verkar normalt för en person inte vara för en annan. Exakt. Jag har fått lära mig mycket genom erfarenhet. Samma här. Det är en läroprocess som tar tid. Jag tycker att det är jättebra att vi kan dela med oss av våra erfarenheter och stötta varandra. Ja. Det gör anpassningen mycket enklare och roligare. Låt oss fortsätta utforska och lära oss om kulturen tillsammans. Lektion 19. Spännande rekommendationer. Jag har några underbara rekommendationer till dig. Jag är sugen på att prova dem snart. Vad föreslår du?
Jag tror att du kommer att njuta av den nya italienska restaurangen i centrum. Det låter läckert. Jag har hört bra saker om deras pasta. Ja, och deras desserter ska också vara fantastiska. Jag kan inte vänta med att unna mig. Jag älskar att prova nya platser. Du kommer definitivt att få en fantastisk matupplevelse. Jag är säker på att jag kommer att njuta av atmosfären också. Låt oss planera att gå tillsammans så att vi kan dela upplevelsen. Lektion 20. Skaldjursäventyr. Skaldjur. Räkna med mig. När ska vi gå? Några speciella datum i åtanke. Jag tänkte att nästa helg kunde vara perfekt. Det låter bra. Jag älskar färska skaldjur vid stranden. Ja. Det kommer att bli ett underbart sätt att tillbringa dagen. Låt oss kolla vädret för att se till att det är fint. Bra idé. En solig dag skulle göra det ännu bättre. Jag kan redan föreställa mig att njuta av en utsökt skaldjursfest. Jag också. Låt oss slutföra planerna snart. Lektion 21. Minnen över material. Jag såg hela himlen framför mig och den står guden själv hösten 1741. Det låter djupt. Det är fantastiskt hur vissa upplevelser kan kännas så gudomliga. Definitivt. Men för mig handlar det inte om att hålla fast vid fysiska föremål. Jag håller helt med. Minnen är det som verkligen betyder något i slutändan. Exakt. De formar vilka vi är och stannar hos oss för alltid. Ja, de kan omhuldas utan att behöva påtagliga påminnelser. Jag älskar hur upplevelser kan vara mer värdefulla än ägodelar. Absolut. Låt oss fokusera på att skapa minnesvärda stunder tillsammans. Jag är spänd på att se vilka äventyr som väntar oss. Lektion 22. Projektsamarbete. Jag tror att vi måste hitta en solid plan för att gå vidare med vårt projekt. Jag håller helt med. Samarbete kommer att vara nyckeln till att nå våra mål effektivt. Vad tror du skulle vara det bästa sättet att börja brainstorma idéer tillsammans? Kanske kan vi lista var och en av våra 3 bästa idéer och sedan diskutera hur de kan passa ihop. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Att kombinera våra idéer kan leda till något innovativt. Absolut. Och det kommer att hjälpa oss att se olika perspektiv på projektets inriktning. Vi bör också sätta en tidslinje för att hålla oss ansvariga under hela processen. Bra poäng. Regelbundna incheckningar hjälper oss att hålla koll och göra nödvändiga justeringar. Jag är spänd på att se hur vårt samarbete kommer att utvecklas och leda till framgång. Lektion 23. Söta drycker. Har du någonsin märkt hur populära söta drycker har blivit? Ja, många människor tycker om drycker som har en söt smak och kallar dem ofta pop. Det är intressant hur dessa drycker har utvecklats under åren. Säkert. Varje märke erbjuder unika smaker som tilltalar olika preferenser. Har du en favorittyp av söt dryck? Jag gillar verkligen fruktiga smaker, speciellt de som blandar olika frukter tillsammans. De är läckra. Söta drycker kan vara uppfriskande, särskilt på en varm dag.
Exakt. De ger en touch av glädje till varje sammankomst eller fest. Det är fascinerande hur något så enkelt kan föra människor samman. Lektion 24. Strandplaner. Jag har tänkt, skulle det inte vara bra med en stranddag? Det är en bra idé. Stranden är perfekt för att koppla av och njuta av solen. Jag tar med snacks för att hålla oss pigg när vi är där. Perfekt. Vilken typ av snacks tänker du ta med? Jag funderar på lite färsk frukt och kanske några smörgåsar. Låter läckert. Färsk frukt är alltid en hit på stranden. Vi bör också komma ihåg att ta med mycket vatten för att hålla oss hydrerade. Absolut. Att hålla sig hydrerad är avgörande, särskilt under solen. Låt oss träffas på stranden tidigt för att njuta av soluppgången också. Lektion 25. Kulinariska experiment. Jag har experimenterat i köket på sistone. Det har varit en rolig utmaning. Det låter spännande. Några unika ingredienser du gillar att arbeta med. Jag försökte nyligen använda saffran i en maträtt och det gav en så rik smak. Saffran är en vacker ingrediens. Det måste ha gjort din maträtt riktigt speciell. Det gjorde det. Jag älskar hur experimenterande kan leda till överraskande resultat. Definitivt. Matlagning är som en konstform, där kreativitet spelar en stor roll. Hur är det med dig? Har du testat några intressanta recept nyligen? Jag har lekt med olika kryddor för att förbättra mina måltider. Det är fascinerande att se hur de förändrar allt. Det är ett bra sätt att utforska nya smaker. Vi borde dela med oss av våra recept någon gång. Lektion 26. Olika världar. Ibland känner jag att vi lever i en helt annan värld. Jag håller helt med. Det är otroligt hur långt tekniken har tagit oss. Ja, de framsteg vi ser nu var ofattbara för bara några decennier sedan. Och det är inte bara teknik. Kulturella förändringar har också förändrat våra perspektiv. Exakt. Vi är mer sammankopplade än någonsin, men ibland känns det överväldigande. Det gör det. Men jag tror att det också är en möjlighet till tillväxt och förståelse. Absolut. Att ta till sig dessa förändringar kan leda till spännande nya upplevelser. Jag är nyfiken på att se hur framtida generationer kommer att anpassa sig till denna föränderliga värld. Jag också. Det är fascinerande att tänka på de möjligheter som ligger framför oss. Lektion 27. Miljöhänsyn. Har du märkt hur regeringar har blivit mer motiverade att återplantera skogar? Ja, det är ett avgörande svar på det faktum att så mycket av den gamla skogen har avverkats. Det är uppmuntrande att se att de inser vikten av att bevara våra ekosystem. Absolut. Återplanteringsinsatser kan hjälpa till att återställa livsmiljöer och bekämpa klimatförändringar. Det är ett viktigt steg mot att säkerställa en hälsosammare planet för framtida generationer. Och det kan också förbättra luftkvaliteten, vilket gynnar alla. Exakt. Samhällen kan också spela en roll genom att stödja lokala återplanteringsinitiativ. Ja, varje liten ansträngning räknas när det gäller miljövård.
Tillsammans kan vi göra skillnad och uppmuntra andra att vara med. Lektion 28. Bröllopsdag. Idag är en så vacker dag. Det känns speciellt i luften. Ja, det är det verkligen. Jag kan inte fatta att Susanne äntligen tar på sig sin vita brudklänning. Hon ser fantastisk ut. Den klänningen passar henne perfekt. Det gör det verkligen. Sättet det flyter på är bara magiskt. Jag kan se hur exalterad hon är. Hennes leende säger allt. Absolut. Den här dagen markerar ett nytt kapitel i hennes liv. Jag älskar hur bröllop samlar alla för att fira kärleken. Ja, det är en vacker påminnelse om de band vi delar med varandra. Låt oss vårda dessa ögonblick och stödja henne när hon ger sig ut på denna resa. Lektion 29. Planering av vägresor. Vad ska vi åka på vår roadtrip i sommar? Vad sägs om att utforska kustlinjen? Det är alltid så uppfriskande att vara nära havet. Det låter perfekt. Utsikten är fantastisk och det finns så mycket att göra. Exakt. Vi kunde stanna vid olika stränder och njuta av lite solbad. Och kanske kan vi prova lite lokal skaldjur längs vägen. Ja, det skulle vara ett härligt äventyr. Färska skaldjur är det bästa. Låt oss planera vår rutt och göra en lista över alla platser vi vill besöka. Bra idé. Jag är redan exalterad över alla vackra sevärdheter vi kommer att se. Det kommer att bli en oförglömlig resa fylld med skoj och skratt. Lektion 30. Att övervinna misstag. Jag har reflekterat över hur vi inte har kunnat övervinna våra misstag på egen hand. Ja, det är tufft, men att inse det är det första steget mot tillväxt. Jag håller med. Ibland behöver vi stöd från andra för att hjälpa oss gå framåt. Definitivt. Att prata igenom saker kan ge klarhet och perspektiv. Det är viktigt att lära av våra erfarenheter, men vi behöver inte göra det ensamma. Exakt. Att bygga ett stödsystem kan göra stor skillnad på våra resor. Vi bör uppmuntra varandra att fortsätta driva igenom utmaningar. Ja, och fira våra framsteg, hur små som helst. Tillsammans kan vi hitta styrkan att övervinna vad som helst. Lektion 31. Idealiska resesäsonger. Jag tror att den bästa tiden att besöka är under våren eller hösten. Jag håller med. Vädret är vanligtvis behagligt, vilket gör det roligt att utforska. Dessutom är turistmassorna mindre under dessa säsonger. Absolut. Det är skönt att slippa liv och rörelse under turisttopparna. Jag älskar att kunna ta min tid och njuta av sevärdheterna utan att känna mig förhastad. Ja. Det möjliggör en mer avslappnad upplevelse överlag. Låt oss börja planera vår resa för en av dessa säsonger. Bra idé. Jag kan inte vänta med att se de vackra landskapen. Jag ser fram emot att göra underbara minnen tillsammans. Lektion 32. Individualitet. Jag tycker att det är fascinerande att inga människor i världen är exakt likadana. Ja, alla har sina egna unika tankar och erfarenheter. Det gör verkligen konversationer intressanta, eller hur?
Absolut. Olika perspektiv kan leda till djupare förståelse. Jag älskar att höra om hur andra ser på världen. Jag också. Det hjälper till att utmana våra egna åsikter. Exakt. Vi kan lära oss så mycket av varandra. Låt oss fortsätta att dela våra idéer och lära av varandra. Jag är spänd på att se vilka insikter vi kommer att upptäcka tillsammans. Lektion 33. Ekonomisk tillväxt. Under 60-talet nådde västländerna höga nivåer av ekonomisk tillväxt. Ja, det var en tid av betydande förändringar och utveckling. Efterkrigsboomen förändrade verkligen många industrier. Absolut. Det ledde till innovationer som formade moderna ekonomier. Jag tycker att det är fascinerande hur den eran satte scenen för dagens marknad. Ja, den grund som lades då påverkar oss fortfarande. Det är intressant att se hur historien upprepar sig på något sätt. Definitivt. Att lära av det förflutna hjälper oss att navigera i framtiden. Låt oss diskutera mer om effekterna av den eran på nuvarande trender. Lektion 34. Försiktighetsåtgärder vid visum. Det är säkrare att vänta tills du får visumet för att undvika komplikationer. Jag håller helt med. Det är bättre att vara försiktig i dessa situationer. Ja, rusning kan leda till onödig stress och problem. Exakt. Att ha allt klart innan man reser är avgörande. Jag har hellre tålamod än att möta några sista minuten problem. Det är ett smart tillvägagångssätt. Planering i förväg ger en smidigare resa. Låt oss hålla ett öga på visumprocessen och hålla oss uppdaterade. Definitivt. Jag ser fram emot att resa när allt är bekräftat. Här är en lyckad och problemfri resa. Lektion 35. Semesterplanering. Hej. Jag tänkte planera en semester snart. Det låter spännande. Några förslag på vart man kan gå? Jag överväger en stranddestination, kanske någon varm plats. Det skulle vara härligt. Att koppla av vid havet låter perfekt. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att varva ner och ladda. Har du funderat på hur länge du vill stanna? Jag tänkte på en vecka, precis tillräckligt med tid att utforska. Det låter perfekt. Du kommer att ha gott om tid att njuta av allt. Låt oss börja utforska några fantastiska strandställen tillsammans. Lektion 36. Språkinlärning. Varför kan små barn lära sig ett andra språk så snabbt och enkelt? Det är ganska intressant hur deras hjärnor är kopplade för språkinlärning under deras uppväxtår. Ja, de är ofta mer anpassningsbara och öppna för nya ljud och strukturer, vilket underlättar inlärningen. Exakt. Barn är mindre rädda för att göra misstag, vilket gör att de kan träna fritt utan att tveka. Absolut. Deras naturliga nyfikenhet driver dem att utforska och engagera sig i nya språk. Och uppslukande miljöer, som att vara omgiven av talare av språket, kan avsevärt förbättra deras inlärning. Ja, det är anmärkningsvärt hur upplevelsebaserat lärande kan vara så effektivt i ung ålder.